Snurra. Nej. Där. Snurra här. Kom. Där. Ja, oj, en gång till. Kom här, kompis. Kom. Stella, kom här. Kompis. Kompis, titta här. Så, snurra den här. Bra, ja, kom igen. Lite till. Bra, duktig. Här. Här. Kompis, titta här. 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 Så, kom igen. Bra. Så. Ligg. Bra, duktig kille. Här. Snurra. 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 Ja, kom igen. Thank you.
du snurra en gång. Det kommer inte.